Kultur är ett så brett begrepp att Moses i vassen en gång lär sagt ”kultur”. Ett så brett begrepp. Men vad är då kultur? Det ska nu Kulturministeriet ta reda på. Lyssna på Kulturministeriet med Johan, Andreas och Jonna Visst är det så och själva är vi inte Eller själva och själva det är svårt att säga kanske I och med att vi redan var tre Men vi är tre plus en idag För idag har vi med oss gäst Johan, will you do us the honors? Eh, vi har med Naida Hej hej <laughs> Och vi ska göra ett litet inslag här När Vi ska testa Pick-up lines För det stora datingavsnittet Ja, och det här kan ju slå väldigt eh, Både upp och ner Ja, vi, så. vi ska se om vi får napp här nu Ja. Det har inte jag hört om det här innan. Så att jag är helt redo på det bästa jag någonsin hört. Ja. Good luck with that. Håll i hatten nu säger. Ja. Jag vill ha min tunga där du är så nära att du blir våt. Nej. Hej. Alltså det här känner jag igen. Du håller mig som ingen annan i en värld som är hopplös och sjuk. Alltså nej, nej. Det där är Kent. Är det? Så länge hjärtat mitt slår så minns jag dig när du stack ett hål i min kevlar-själ. Jag hoppas du inte har fler så dåliga Men... Det var också Kent Ja, det är ju Kent det här Du gör mig galen när här serbien film Och den var ju ändå sämst av alla! Alltså, okej, okay, jag har en som alltid funkar Dina ögon är som två mentos i en dynghög Ser Johan, lär dig av henne Lär dig av henne Det ja, där nej. skulle jag följa med nej. vilken dag som helst NEJ! Vi kan också gå Jonna. Ja, vad fan vi håller ni på med? med. Hej då Andreas. Hon lyckades ragga upp mig i alla fall. Du lyssnar på kulturministeriet med Andreas och Johan. Visst är det så. Men själva är vi inte utan denna veckan har vi tagit in något av en... Ska vi säga självutnämnd eller oss utnämnd ossutnämnd dating -expert. Oss utnämnd. Vi var på jakt efter en datingexpert och orkade inte leta så långt länge. Så vi gick direkt på nej där. Tackar för den pampiga presentationen Ja, välkommen hit Jag kände att det var Tack så mycket Det kanske inte var en sån här presentation Men det, det var det man Close Fick enough. mer eller mindre Och idag ska vi då prata datingkultur. För, ja, jag vet inte om det är så mycket kultur Som var det dåliga upplevelser när man har dejtat Ja, det skulle jag nog definitivt vilja definiera det som Men det är kanske är det som är datingkultur å andra sidan Eller det som många förknippar med Ja Absolut i allra högsta grad. Menar, det är ju mycket saker som definieras som kultur som ändå är ganska tråkiga upplevelser. Men det här är ju definitivt en av dem. Progrock an är en annan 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 jätteintern. Nej men det är ju inte för du försöker få in progrock lite varstans. Men om vi då håller oss till dating, Johan så äh, hur, hur ser det egentligen nu? Jag har inte dejtat på ett par år. Eftersom jag var gift sedan ett par år. Uh, hur ser dating ut år 2016? 2016, egentligen. Hur gör man en så här snabb guide? Ja, man börjar med att i desperation ladda ner diverse appar. Exempelvis Tinder, Badoo, sen så registrerar man sig på Match och Mötesplatsen och så håller man tummarna höll men det är ju inte riktigt så det funkar. Utan man blir attackerad och överröst av skit, rent ut sagt. Det är som att skaffa sig ett spamkonto låt Det, det är absolut det Ja, absolut um, Vad är det man får till exempel? Herpes Ja, jag skulle precis säga aids Men herpes funkar nog uh, Och mental sådan? Ångest, absolut Ångest, uh, man får tidsbrist uh, Man får beroenden Och uh, man förkortar sitt liv med ett gäng år För att man är så irriterad vad får man för beroenden? Man sitter och fascineras över vad folk skriver och säger och vad de lägger upp. Så att man kan, man kan liksom, det är som en tågolycka. Man kan liksom inte lägga ifrån sig eländet. För att man bara så här är det här på riktigt? Är det här på riktigt? Jag tänker att det här är lite grann som ett Truman-show fast typ parallellt mm. med svenska Hollywoodfruar lite. Mm. Så att det här är ditt eget svenska Hollywoodfruar liksom. Ja men precis. Och jag tror att jag då som generellt älskar, alltså verkligen älskar för Sitter ju och på något sätt distanserar mig från det som pågår i min nu då telefon. Och ser på det som någon dokusåpa. Och fattar inte att det är på riktigt. Det är faktiskt folk som på riktigt frågar mig som en första fråga. Vad har du för storlek på fötterna? <laughs> det, här, det här måste vara någon sorts väldigt defini tungt definierande fråga liksom. För att liksom så här, under 46? Nej, du går bort. <laughs> ja, det är, jag vet inte riktigt hur det... Eller så här, om man när man precis registrerat sig så är det, det är ganska intressant det här för att... Man, man är ju direkt likeable så fort man har registrerat sig, även om du inte hunnit lägga upp en bild eller lägga upp någon information om dig själv. Så plötsligt så kommer det ett meddelande. Man bara oh, nu är det väl ett välkomstmail antar jag. För att jag har ju varit inne i 20 sekunder. Hej söt! Jaha... E e hej. Förlåt, jag har inte lagt upp någon bild. Hur vet du att jag inte är en elefant eller? Hur vet du att jag ens existerar? Jag har inte ens fått verifierat och bekräftat att jag överhuvudtaget är en människa via de här checka mailen man kan få vänligen bekräftat att du inte är en robot. Och så måste man trycka på en knapp och så här. Ja, bekräfta att man inte är en robot. Så bara, hej söt. Eller frågor som, vad gör en så vacker flicka som du ikväll en lördag som denna? Och jag vet liksom inte riktigt vad som är tanken att man ska svara. Är det liksom Ja, eftersom att jag är vacker så gör jag ju en sak. Hade du sagt att jag är smart så kanske jag hade gjort en annan. Um, eller ful eller lång, kort. Jag vet inte. Det är som att man placerar på något sätt um, önskemål om aktivitet. Det är så här, ah, ja, men nu är jag vacker, men vad gör vackra flickor? <laughs> jag vet inte. Jättekonstigt. Men det kanske, jag tycker det känns lite bättre än, än åtminstone var. Vad gör, vad, vad, gör, vad gör du ikväll? Typ Provar du ut här och så vidare? <laughs> Börja i den änden. Det känns jo, lite men det, märkligt. Det är ju framförallt det här att, att de här frågorna kommer formulerade på det sättet innan man ens lagt upp en bild eller information. Eller innan man, om man nu då har lagt upp en bild men inte någon information. Utan möjligtvis vilket alltså, längd, hårfärg, ögonfärg är naturligtvis någonting som finns på alla sidor Och då står det så här Hej jag tycker du verkar intressant Skriv tillbaka Ok, punkt Och Nu har jag ju svarat Nu har jag skrivit tillbaka Vad ville du att jag skulle skriva? Vadå intressant? På, baserat på då? Min längd? Eller vad? Jag vet inte Skitkul mm, Skitkul <här> <här> Vad är den här fascinationen? Nu har jag, jag har hängt en del på Tinder Som är då en tjänst man klickar ja eller nej på bilder i stort sett mm. Det är lite alltså. som en chatrullet I stort sett När jag hade Tinder så trodde, jag var ju tvungen att ta bort det för jag trodde ju att jag skulle slita ner min skärm För att man står och bläddrar som en idiot alltså, Det är ju man det Man håller händer, ju i telefonen när man gör det Man swipar Men swipar, swipar fram och tillbaka liksom Jag bara det kommer ju gå hål i min skärm alltså, jag, jag har ju sett folk göra det och jag, jag, jag kände lite så här Nästan avsky när jag såg det hända liksom mm. Ful, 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 <laughs> snygg, ful Ja Ja Va, men det, alltså, det, det... Verkligen liksom, verkligen eh, vad ska man säga eh. Natural selection, inte ens det Utan du, du Men vad är grejen det där? Det jag försökte säga här nu var, var är för, Varför måste man skriva ut sin längd? För att folk har de kraven Att nej men Jag, jag vet flera som aldrig skulle dejta någon som är kortare Till exempel Prata, vi, Pratar vi Höjd nu? Eller längd? <hör> <Va>? <hör> Så att säga Höjd Okej, okej, bra Bara för att det där är ett big no no, don't do that. Ah, okay. Don't ask that. Man, ska, man får inte göra det? Alltså, från början liksom? Det är obviously längd Vi höjd. pratar alltså penislängd. Penishöjd. Penishöjd ja. <laughs> Ursäkta vad har du för penishöjd? <laughs> du? Vad har du för lutning? <laughs> det är bra. Sydost. fram gradskivan. <laughs> eh, som alla har glömt bort hur den fungerar. På, talan, på tal om det, dickpix. Vi måste prata dickpix. Dickpix är alltså när man skickar bild på sitt kön. Ofta, ja, ofta. finns det, Finns det liksom Fitpix liksom Jag begrepp? vet inte, jag har inte jag, råkat jag har aldrig ut för fått det men jag har ju inte... Nej jag, det har inte jag heller ja, Men jag det. tror det beror på att tjejer rent allmänt är, har lite vett i huvudet mm, Om jag, jag tror det med För att jag tänker så här: när jag har fått dem, för självklart har jag ju fått dem Så är liksom min första tanke att Ja, tack! Äntligen! Jag som har längtat. Jag ställer in alla mina planer ikväll. För nu ska jag bara sitta och titta på din penis. Nej. Det är inte riktigt så det funkar. Utan det som händer är att man får en bild och så är det så här. Okej okay vännen. Vad är, vad är det du vill att jag ska göra med det här? Vill du att jag ska planera vår framtid ihop? Vill du att jag ska, jag vet inte, komma till dig. utan att du ens ska säga vart du bor. Vad, vad är liksom konceptet? Här har du en bild på min penis. Men när får man då skicka dickpicks för att det ska vara okej? Okay. Det är aldrig okej okay till att Det är, att börja är aldrig okej okay om inte jag har bett om det Hoppsan I, Men då tänker jag samtidigt lite grann att den här människan som skickar en dickpick till dig Antagligen tänker att, aha Det här kommer få samma effekt på henne som var antagligen de här får människorna Får på mig själv? Som, som folk tror att Att, som vad, de, de tror att det får den effekten på dig Som var din skostorlek skulle du ha på någon som frågade efter det, ja, det Att det är liksom inte. bara, real men. Eh, eh, lite sådär jag. Är det den här motsvarigheten till att dansa när man står och fiskar liksom? Veva in folk? Ja. Bara de, på dansgolvet? Eh, ja men precis. Ja, det har jag, den där, har jag nog aldrig gjort. <laughs> ska jag säga. Det bästa Nej, jag man kan göra är väl det. att överdriva och verkligen spela död fisk liksom. Så sprattla ihjäl sig på golvet tänker jag. Bara för att mm. se reaktionen. Men eh, det här med att appar och sånt eh, har blivit så populärt nu. Är det för att vi är lite fega för att gå fram? Jag tror inte att det handlar om feghet. Jag tror att det handlar om lathet. Alltså när det går så långt, som ta till exempel Badoo. Då har ju folk, eh, man kan ha några offentliga bilder. Och så kan du ha några dolda bilder. Så att du ger tillträde till folk. Så att när du pratar med någon så säger du att vet vad, jag gillar dig. Alternativt, du ser ut att vara dum i huvudet. Du kan få tillgång till mina dickpics som jag har dolt här. Um, det är liksom människan har alltså inte ens orken att skicka de här bilderna till den personen som de vill skicka dem till. Utan laddar upp dem i förväg. Och sen bara godkänner folk som ska gå in så att man inte ska behöva hålla på och skicka flera gånger om. Men det är väl smart. Lite som ett kuk-cv. Eh, ja, men lite så. så. Ja precis. Gud, det är. Ja men det är just det. Det är så här, det har gått så långt. Att jag. Ja, det går ju till exempel inte att fylla i på vad du, vad du jobbar med. Utan då måste du koppla det till Facebook. Med andra ord. De har inte ens orkat utveckla den så långt. Alltså appen. Bara så att vi är på det. Ja, här. jag vet. Du, ja. Du, du tänkte liksom. Nu tänker han <laughs> nu tänker direkt. Han, ja, jag hörde att du tänkte det. Ja, klicka de till har där. alltså inte orkat uh, utveckla appen så långt som man kan fylla i det. Utan de har bara så här. Eh, fuck it, koppla till Facebook. Orkar inte. Vem bryr sig. Och man blir ju lite skadad. Det är klart att man blir skadad. Man, är, man sitter där i full avsky, precis som du sa, att man liksom så här ser hur folk swipar och bara herregud, allting är ju baserat på utseende. Så kommer man in på Match och där kan man ju så här favoritbok, favoritfilm. Jag bara men snälla, träffas över en kaffe och diskutera sånt här. Och rätt vad det är kom det en med så här, favoritböcker, alla Dan Browns böcker. Jag bara nop, nej nej, kommer det aldrig hända. <laughs> och då inser man ju att man är verkligen en av dem. Man baserar verkligen på så ytliga saker. Men jag tänker att han man lärt känna människan kanske man inte hade brytt sig så mycket. Men eh, är det där framför dig så varför bemöda sig? Det är ju, jag är ju för lat. Jag orkar ju inte gå och träffa någon och ta en kaffe med den. Ifall dens favoritböcker... Dens, Hens? Favoritböcker är alla Dan Brown böcker. du hade ju skrivit in Bilbo och då hade nog folk trott att jag är Thomas Krick. Så jag har <laughs> nog inte fått några likes. Nej. Men Thomas Quick, jag vet inte, är Thomas Quick sammankopplat med Bilbo? Ja, Barnböck, barnbok, barn... Fast nu är ju Thomas Quick frikänd så vi kanske ska... Jag vet inte om han hade så mycket Nej, med barn att göra. Inte. Jo. Skit i Thomas Quick. jag vet inte, no. han får dejta bäst fan han vill känner jag. Eh, Sture Bergvall, som han för övrigt heter om vi ska vara helt korrekta. Men det är alltså appar som gäller. Det är inte att man sitter och scrollar på text-tv och letar efter kontaktannonser längre. Jag vet faktiskt inte. Det har jag inte tänkt på. Man kanske ska göra nu. Jag funderar på om inte Ingvar 57 skulle kunna vara aktuell i det här sammanhanget. Som kanske möjligtvis inte har Tinder eller något sånt där. Han kanske, kanske fortfarande är så här. Tycker om promenader ute och tycker om att lära känna någon över en kaffe. Snarare än Ja, det här Favoritbok Och när du kommer dit mm. Så visar det sig att han Han har liksom Inramat da Vinci-koden på väggen Ja det är helt sjukt Signerad ja. 57, äh, 57 så bara är, man, är man TV. så ytlig att man inte kan dejta någon som gillar Dan Brown? Jag tror att man blir så ytlig när man sitter där mm. Jag tror att folk bara ledsnar Man dras väl med? Det. Ja liksom. Ja men precis, det är ju där Informationen är ju där Den men alltså Det är ju lite det som är grejen när man Träffar folk, eller när man träffade folk innan i alla fall. Så var det ju så såhär, du vet inte allting. Man måste lära känna personen. Mm. Så är det ju inte nu, utan allting är där. Och, ja. Kan man på något sätt få statistik på Tinder huruvida man har blivit swipad höger eller vänster? Så att man liksom, ja ah, men nu har 95 pers liksom tyckt att du var ful. <laughs> Och, och tre jag tyckte att du var snygg kan, <laughs> nej, kan det kan, det? nej men på du så, så står det så här den här personen gillade dig. Och eh, vilket gör att de ser ju också när jag besökt deras sida och därmed vet de ifall jag inte har gillat dem. Men, men du, du, det finns inget sätt att du kan se liksom, hur många som har tyckt att man är butt ugly liksom. Nej, man vet inte hur många som har bläddrat förbi en Men okay. man vet hur många som har gillat den För det tänker jag, det borde, borde ju vara verkligen ett sätt att skapa En depression från, <laughs> Det är ju det, alltså, jag, jag, fick, eh, jag fick faktiskt meddelande bara en jättenyss Där det var någon som skrev Jag gick in lite snabbt på sidan och bara kollar ja jag hinner inte riktigt läsa igenom allt och håller, orkar inte hålla på Um, och då får jag så här ett meddelande där det står att Hej söt, vad gör du? Och jag ignorerar Det var inte med med det uh, Och sen får jag, va, var jag så ful? Uh, Jaha Ja, exakt men typ, Ja men ge nu, mig bekräftelse nu, nu Exakt och då tänker jag, men vad, vad menar du? Är det nu jag ska så här Och du, jag är så ledsen Du är så himla himla vacker Ska vi inte ta en kaffe och en öl? Med en gång Vi bara, vi bara gör det jag vet inte riktigt vart man vill komma med det här. Sitter den här människan och mår så här jättedåligt och kanske inte. Jag tänker att procentuellt så de här krokarna de kastar ut. Mm -hmm. Det borde ju vara ganska många som nappar på dem. Jag tänker att, så här, ja, ja, någon måste ju nappa. Ja, men det är ju samma med dickpics. Någon måste ju nappa på det annars hade det väl inte fortsatt. Eller så skickar man bara ut Skickar man ut 100. Ja men då kanske 10 per nappar. 90 säger nej. Och så är man nöjd med de 10. Ja men det är det. Alltså snälla, alla ni som lyssnar på det här, sluta uppmuntra sånt beteende. Just Lägg det, av! <laughs> Hur kom hon in i det? Johan? Ångrar, jag att jag ställde den frågan. Ja, men är inte dickpixie, det är ju liksom en form av digitalt ofredande. Men det är klart Definitivt. att det är ju faktiskt är han visning. som blev Det är ju en som blev fälld nu för våldtäkt överkick eller något sånt där Var det inte så? Igår eller förr Det här Igår är ju det här är är som att blotta sig liksom ja. Det jag. är det! Det är självklart att det är här olagligt Det är inte Jag har inte bett om att se ditt jävla könsorgan Kläng av! Ja Men alltså om Det finns väldigt många dåliga sätt att inleda på som det känns Det gör det verkligen Men var ett bra sätt? Tja Bara tja, hej Nej, men vad, vad, gör, vad gör man om, om någon kommer fram till dig ute. Hej hur är läget? Vad händer? Det är helt normalt. Alltså hur pratar man med folk? Man behöver inte bli dum i huvudet bara för att man sitter bakom en skärm. Det, det finns är... ju liksom ingen anledning till det. Det känns som att det finns en switch där. Eh, direkt när man sitter bakom, <laughs> bakom skärm. Leva rövare med en gång. Det, det är jättekonstigt. Det är ju så här, som jag vanligt. försöker uh, tänka på hur jag inleder. Jag har ju haft hinder. Jag har ingenting just nu. Uh, men... Man ska gilla hej. Knulla. Du kör ju också den här grejen att någon kommer nappa på det. Nej men jag kör ju inte det Du kör där. inte på det, men, Nej, men, men det är ju samma taktik som några av dem vi har pratat om ha, här har mm. Hur lång tid tar det att liksom copy-pasta och skriva Hej söt, vad gör du? Ja, jag tycker jag är söt ja, Exakt, jag alltså, vet inte jag Hugger någon på det? Men jag skulle aldrig copy-pasta för jag känner mig så jävla douchey om jag skulle ut det Ja, fast det är mer effektivt än att bara liksom skriva det exakt samma sak 50 gånger Ja men det är tråkigt Ja det är tråkigt det är jag för är Man vill lägga är... in lite effort ändå? Exakt. Man plockar ju i, ut de här guldkornen och så skriver man något okej. Okay. Ja. Försöker gå på Informationen som de har skrivit och så skriver någonting som har med det att göra. Så alltså, är du i hamn sen. Alltså jag tänker så här rent, rent spontant så om, om du på något sätt Blir intresserad av någons profil Så kommer du förmodligen komma på något intressant att säga mm. och den personen kommer förmodligen Svara om den känner sig intresserad av dig med. Don't push it. Det är jätteenkelt. Pusha det inte. För det skulle du inte göra i verkliga livet. Du skulle inte gå fram till någon som du inte verkligen känner att. Ja men det där verkar vara någon som jag vill prata med. Känner du inte så då går du inte fram och säger Hej jag tänkte. Jag är egentligen inte jättetaggad på dig. Men jag tänkte att jag pratar med dig ändå. För att mamma säger att jag är så himla kräsen annars. Alltså man pratar ju bara med dem som man faktiskt är intresserad av. Tänker man Men alltså, då, då förtar det ju lite grann grejen att säga jävla hora Och, och något bra, <laughs> Tänker jag också För det har jag också fått höra till det Och det ska vi ta fokusera lite mer på senare Korkade grejer man fått höra Men först så att Jonna har en liten grej att bjuda på Holland är inte bara tulpaner och väderkvarnar Det är även papier hemland Tack för det Jonna Nu kan vi mycket, mycket mer om Holland Känns det som mm. ja. Eller inte Det är det ingen som vet vi pratade om datingkultur idag och åtminstone jag har fått lära mig en hel del om dick moves kan man väl säga. Bokstavligt talat. Eller i alla fall vad du inte ska göra. Ja, precis. Vad jag inte ska göra. Och nu ska vi ta och köra vidare på det ganska så mycket hårdare. Mm. Du har ju fått ta emot en hel del nötter mm. under en viss tid. <laughs> Vi ska ta och titta vidare, vi ska ta och titta på några utav dem Vad har vi, vad har vi att bjuda på där? Vi har att bjuda på, nu har jag ju blivit av med min telefon Så att jag har ju Ge dem kodnamn här nu så att vi inte hänger ut någon i onödan Nej det gör inget, häng ut dem Ja men precis, nej men vi har ju den som jag berättade om tidigare Som tog väldigt illa vid sig, vid att jag inte, vid att jag inte svarade Just det På hejsöt, eller något sånt där Sen så hade jag faktiskt besök av Lil Wayne inte illa då. Uh, Nej men precis, det skulle man kunna tro, except att um, Det är han som sjunger I'm on a boat va? Uh, Nej, det är inte han uh, uh, oh, Nej, det är T-pain Just T-pain, <laughs> Lil Wayne, Ja, uh, Nej men uh, skillnaden är väl att uh, den här Lil Wayne är en wannabe Lil Wayne den himla skillnad Aha. skulle jag vilja säga Så du blev inte en golddigger där? Du kunde du liksom, det hade inte blivit det oavsett om du hade velat Nej precis Skit um, är det. Cool. Och sen så har vi de här klassiska Muskelknuttarna mm. Skulle man kunna säga de, de har ju muskler, det kan man ju inte ta ifrån dem Det är ju inte det Men det är, kanske stoppar Men det. det Men det stannar ju väldigt mycket där De menar muskler har ju allihop, det är bara att de är Mer eller mindre synliga Men är det till ens fördel att man känner att den personen är väldigt ofta på gymmet Nej jag, jag tycker inte det Har hen tid för mig? Nej jag tänker snarare så här Åh oh, herregud Nu kommer den tvinga mig gå på gymmet Ge mig dåligt samvete Och tvinga mig att äta saker jag inte vill äta Jag tänker ju mer att muskler är Det tycker, är väldigt Jag tycker att det är väldigt avtarmande Ja men det liksom tycker jag är faktiskt jag men, men det vet du inte Tack ja. Du har inte så mycket muskler Johan Det är, alltså du är okej okay, tändande, tycker jag. Äh, ändå. Det är en, här, en, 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 en tre, fyra och fem så Jag tycker att nästan du ska köra någon av dina kent här Johan. Mm. Ditåt. Att, äh, åt mitt håll tänker du? Ja. ja. Vi, kan, vi kan ta det efteråt sen kanske. Du kan få gnugga mig bäst du vill. Äh, förlåt mm. mig mamma. <laughs> vi, äh, ja, har ma vi no mamma du är van, så det ingen fara. Ja, det är sant kanske. Har vi några mer sådana här jättekorkade ex? konkreta exempel? Ja det har vi. Vi har um, den här klassiska hur hade du beskrivit dig själv med tre ord? Och uh, den är ju faktiskt uh, helt normal i sammanhang. Borde inte vara där heller tycker jag. Inte där heller. Ja. Nej men precis, inte egentligen. Men jag, alltså det är ju egentligen, det kan bli väldigt roligt att svara på det. Uh, jag vet att jag och Johan pratade om det om att uh, man borde kanske svara så här AIDS-fri till exempel. Modisk. Mm. Men sånt... Gift hade ju varit intressant att svara till honom. Ja, men... Ja. Det kan... vilket, är, vilket för övrigt är en annan väldigt märklig sak. För på alla de här datingapparna, eller datingsidorna egentligen, inte nödvändigtvis bara appar, så kan man välja civilstatus. Ja, man är ju bara där mm. för att leta efter vänskap. Man kan jag. välja det. Jag ut efter Och jag tänker så här, hade jag varit gift med en man som känner behov av att, eller kvinna för den delen, men nu är jag specifikt ute efter män, men som känner så här att, nej men älskling, jag är bara inne på match och mötesplatsen för att jag är ute efter nya och skaffa nya vänner. Det är så lite vet så... inte jag riktigt hur jag hade reagerat. Nej men det är ju samma argument lite grann, men jag läser verkligen slits för artiklarna. Ja. Ungefär det, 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 det är samma Mindset tänker jag Man kan ju vara polygam också Det kan man ju vara Men jag tänker att eh, partnern kanske är med på det i så fall. Ja, ja men det är det ju såklart Eller förhoppningsvis lägger man, inte nere, upp, men... lägger man inte upp liksom en eh, sån här Istället för att lägga upp en profil på sig själv Kan man lägga upp en profil för två pers liksom så här Nina och Stefan Typ sådär Och så istället för <laughs> bara <laughs> Stefan Och så blir <laughs> man liksom bara på en gång Swingers app uh, Ja vi kanske är inne på någonting där Men Nina kanske inte är ute efter en ny partner Hon kanske har Men det är ingen av de här som är ute efter nya partners De är ute efter Nytt ligg bara, inte partner på det sättet Eller det är klart Det är väl ingen fel Definitionen med det. partner Nej, du, är, Nej, du, är det du är så öppensinnad Johan Medan vi andra bara Ja det går faktiskt att välja in. det med öppensinnad Ha! Så det kan ju du väl Jump on it. Du är ju redan på gång Du kommer få uh, jättemånga dickpics Ja tack det kommer du Tack tack Alltså, jag skulle ju kunna tänka mig att göra det här som ett socialt experiment. Min fru skulle slå ihjäl mig om hon hittar typ Tinder-app och sånt i telefonen. Ja. Men jag hade velat se som ett litet experiment, nu är jag ju straight då, men jag har velat ändå se hur många dickpics jag kan få. På mm. att inte göra någonting. ja en kompis har ju tänkt att skapa en gemensam Tinder-profil. Uh, Fake-profil. Som tjej. Och uh, kolla runt lite. Är inte det lite av en bitch-move? Mm, jo. Det fanns ju, det här har jag nog, ja, det här är en sån gammal grej. Men det fanns ju ett socialt nätverk i, i Sydkorea tror jag det var, eller Japan. Där det, där det visade sig att alla var män som spelade kvinnor. Mm. Mer eller mindre. Så de fick stänga ner nätverket för <laughs> att det uppdagades att det fanns typ bara tre, fyra kvinnor på hela nätverket av flera, flera tusen. Uh, jag tänker mig att du skulle kunna vara en av dem. Ja, Amazing. jag är öppensinnad på väldigt många sätt. Sa han och drack champis. Det, det i sig är ju öppensinnat får jag säga. Ja, men det är ju alltså. Det är ju självklart att folk är, har olika. Vad heter man? Vad heter det? Olika förhållanden där de ställer sig olika till de här frågorna. Och självklart är det ju lika bra att det i sådana fall står gift. Så att man vet det. Så att man inte. Går och börjar prata med någon och så säger den efteråt bara Du förresten, jag är gift så jag och min fru letar åt på varsitt håll liksom för att vi är så öppensinnade. Uh, men uh, det är klart att man sitter ju där och så här Ja men det hoppas jag väl att du på något sätt är singel, alltså Vad gör du här annars? Kanske bara är ute efter som... dina äggstockar Ja just det Söker är man någon livmoder Precis, det borde, kan man skriva in, är fälten så här så man kan skriva nej, in saker själv? Nej, tyvärr, nej. Ah, men livmoder finns inte med? Nej. Tusan alltså, det, är mm. förbätt, det vore ju en förbättring. Exakt, det och, och det är också så här, det är, ju, det är ju extremt öppensinnat av de här sidorna att ha just det här att du kan fylla i att du är gift för att du kan liksom söka ifall det är så att man nu har ett öppet förhållande med sin partner. Det är ju inte mitt att avgöra huruvida det är rätt eller fel. Men du kan fortfarande bara välja att du är en man eller kvinna eller söker en man eller kvinna. Mm. Så att där är det ju ändå ganska instängt. Så då tänker jag så här, med mina fördomar, som jag naturligtvis inte har, att det är ju en man som har kommit på det här. Eh, det är, den fördomen kan jag nog bekräfta. Enligt mina egna fördomar, det är källan eh, på, på det här. Däremot, va, va, vad tror vi att dating kommer, hur kommer det liksom förflytta sig? Kommer vi eh, gå tillbaka liksom? Det här med do it yourself grejen. Och liksom gå ut och prata med folk. Dricka kaffe eller kommer vi bli ännu mer lata? Jag tror att vi kommer bli ännu mer lata. Framförallt så utvecklas någon variant av idioti. Som går ut på att alla är ute efter en partner. Men ingen vill binda sig. För att tänk om det finns något bättre där ute. Jaha. jag är ganska gammalmodig. Med andra ord som gift. Kan man väl säga då. Ja men typ. Och alla är ute, alla vill ju ha det men det är ingen som vågar satsa på någon för att göra det, liksom gifta sig och hålla på för att ja, men, världen är ju uppenbarligen full av folk som... Ja det som, finns alltid andra fish in the sea. Exakt, exakt. Uh, sen får vi se vad som händer. Jag menar, mycket av det är ju bundet till Facebook. Jag till exempel som inte har Facebook kan ju inte använda mycket av det här. Så du kommer ensam hela livet? Exakt. Och därför är det ju tur för mig nu då att Sverige har uh, godkänt uh, konstbefruktning uh, för, just just för ensamstående. Ja. Mm. Uh, något annat som är ganska intressant är ju typ nu heter det inte så här men Facebook det finns ju ett plugin mer eller mindre som borde heta Fuck your friends men det gör det inte. Där man helt enkelt kan klicka i vilka av ens vänner som man skulle kunna tänka sig att ligga med. Om, vän, om då en annan vän klickar i, vi säger att ni klickar i en, en vän och den vännen klickar i er. Då får ni ett meddelande på Facebook om att men, ni, skulle, ni har klickat i varandra, ni skulle kunna tänka er att ligga med varandra. Och så är det gjort liksom. Så. Och då vet man det. Ja, då Och vet så, så behöver liksom. man aldrig ligga, man bara vet att Precis, det kan man case göra. of emergency Eller så, precis. Ja, men, får man ett sms eh, av människan som man inte har hört av på ett halvår eh, In the middle of uh, fucking nowhere mm. då, då vet man kanske vart det barkar hän Lite. Mm. Men är det en tjänst som man skulle kunna, liksom, skulle ni kunna tänka er att använda den tjänsten? Nej, jag personligen nej Och jag, ni, jag är vet framförallt, precis, för att jag tänker att man, om man är vänner och så är det någon som klickar i mig och jag inte klickar i den. Eller tvärtom. Eller tvärtom. Nej, men eller tvärtom. Eller, eller säg att jag klickar i en vän och den inte klickar tillbaka. Så ses vi nästa gång så sitter jag ju där och bara, jag klickade i dig. Varför har inte du klickat i mig? Du, jag visste inte att funktionen fanns kanske. Nej, ja, ja. Awkward. <laughs> det var ett skämt. Eller vad, ja, vad, vad, vad Nej, jag man? skulle inte vilja ha en sån för Åh, oh, herregud. Nej. Ja, men jag tycker det är rätt smart. Men det räcker ju egentligen att dra den som att det är många till exempel på mitt jobb som mm. som vad ska man, swipat förbi varandra på Tinder och Badoo, och alla de här sidorna. Alltså det är ju, vad, vad, vad gör man? Om, jag, om man tackar nej så betyder det att man inte gillar människan. Eller? Och vad gör, Alltså det blir ju jättekonstigt. Eller så tycker man bara inte att människan är svinhet. För det, det antar jag är liksom utgångsläget med Tinder. Men man, nej, man klickar jag, väl jag ja att, på sina vänner eller? För att, det, man, för att man känner sig skyldig till det? Ja, så kanske. Jag tror att det beror lite men... på hur seriös man är med sidan. Men för att återgå till att idiotiska saker man gör. Ja, eller Visst, får. Eller får. Um, det är ju framförallt de här tillträdena till folks uh, hemliga bilder. Um, på exempelvis då Badou. Um, och det här magiska i att de inte förstår att, man, att jag kan ju ta en printscreen på allt. Allting de säger till mig och allting de visar mig kan jag ju spara. Har du sparat något roligt? Uh, jag har sparat en del konversationer, ja. Ja, jag ser. Men det var ju på den gamla telefonen som jag ju tappade bort. Aj, aj, aj. Mm. Men du har, sett, du har ju sett några av dem. Det är mycket det här, till exempel så var det en som jag faktiskt pratade med och tänkte så här, nej men nu ska inte jag vara så, nu ska inte jag vara så tuff här utan jag kan faktiskt bete mig som en, jag vet inte, desperat och bara prata ändå. Även om människan har hört av sig, den kanske är trevlig, jag behöver inte döma så mycket. Och vi pratar och sen så eh, var det liksom att jag skrev att nej men eh, nu ska jag käka indiskt och titta på film med min kompis. Och jag får tillbaka att ja ah, men vad kul, ha en trevlig kväll. Sen 40 minuter senare kommer det så här, ja ah, nu är jag också hungrig. 40 minuter efter det, indiskt vore ju faktiskt väldigt gott nu när du säger det så. En timme efter det, åh oh, det var jättegott med indiskt. Det släppte har jag inte svarat släppte gå vidare vi hörs sen jag behöver inte veta om att du är hungrig. det kanske, inte... det kanske är en människa som är väldigt hungrig och som definieras av detta. Ja och sen kommer det, får jag från samma person för att jag så här, svarar ju ändå efter ett tag och säger att ja ja kul att det smakade kul att inspirera dig uh, får tillbaka en fråga om men vi kanske ska Ses. Vi kan ju ta en promenad kanske eller gå ut och ta en öl. Eller åka ja, till Indien. Eller åka till Indien och käka. Eh, nej, så svarar man, jo men visst, det kan vi göra. Vi kan ses, eh, tisdag blir bra. Och, och så får man fråga om, är du en tjej som går ut på Avenyn eller på Andra Lång? Nej, jag tänkte på den här promenaden som du nämnde innan. Vi kan ju kanske börja där. Var inte blyg nu, det. Och då kan man ju inte annat än säga upp sitt konto utan att svara. Det är ju bara, nu är du dum i huvudet. Man kanske ska ta det lite lugnt i början. Men föreslå Och... inte någonting som du kommer tycka att någon är för blyg för att göra. Eller för blyg för att göra, att någon Nej, är för blyg ifall den tackar ja till det. Man kanske inte ska pressa dem mer, som, som du säger, utan nöj dig för fan. Nå, men, ja, men lite så. Nej jag vet inte. Det, det är kanske bara jag som är extremt bitter. Jag ger inte folk en chans på det sättet. Jag orkar inte. Kan du inte bete dig vanligt så kom inte hit. Hur, hur lyckas man då liksom? Vad ska det stå på profilen och vad, vad säger man förutom tja? Liksom för att ja det, men precis. Nej in... men förutom tja. Nej vad säger man på profilen? Man... Eh, eh, oj, nej jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Det är... Det är inte konstigt egentligen än att man klickar med vissa och med vissa inte. Återigen, det är ju... Det är ingen vetenskap liksom. Nej, det är inte det. Skriv det du, vill, det du vill skriva. Skriv liksom, jag är... Eller, alltså skriv. Det är precis det du vill skriva. Någon kanske tycker om det, någon gör det inte. Var bara ärlig. Men om jag inte nappar på det, kommer inte att attackera mig och fråga, ifrågasätta min smak. Hur, hur ofta får man ofta blir man attackerad? Ja, men jag tyvärr jag vill inte prata med dig mer. Hur ofta får man det här som vi pratade Oj, om innan? Jävla hora. Och så vidare. Jätteofta. Det händer jätteofta. Då får man direkt det här. Jaha var jag så full? Jaha vad var det för fel på mig då? Jaha och varför, varför tror du att du är så himla bra? Och ja det, nej, det, är, helt otro, det är helt otroligt. Det känns som ett bra sätt att, liksom, hade man kunnat ge en lavett så hade man. Ja det. men ja visst, och det är ju det. Det är ju så här, det är extremt sällan jag har känt att Uh, men den här människan verkar trevlig, den ska jag träffa för att lära känna. Uh, framför den här människan vill jag träffa för att kunna slå. Bara. Alltså bara i en lavett och dra nerifrån. Kan vi ses på en lastkaj någonstans? <laughs> Är det en bra kan vi se ses utanför Mölndal i någon skog? Uh -huh. Uh -huh. Det, alltså det skulle säkert kunna funka. Jag dyker upp. Kinky. Ja, precis. Men jag... Men det, det, jag, jag blir liksom ändå ganska fascinerad av det här. För vad, när man då skriver en sån sak. Var jag så ful? Eller varför tror du att du är så himla bra? Vad, vad är det man tänker att jag ska svara? Nej, det är du inte. Nej, det är klart att du inte är. Du är jättefin, precis som det är. Och där tror jag lite grann att vi är tillbaka på den här grejen och slänga ut att jag tror vissa nappar på det. Äh, ändå lite grann. Mm. Fan jag känner mig lite skyldig här. Äh, nu känns det lite dumt. Ja det är möjligt. Jag borde nog kanske. Jag, jag är inte elak egentligen. Jag bör nog vara lite schysst kanske mot mm. den här. Ja skubben. kanske. Jag tror nog att det är den man liksom försöker belasta. Mm. Kul förhållande där man blir belastad. Liksom, i Nej, men exakt. Om man har börjat med det från början. Liksom. Exakt. Här känns det som att vi har en bra grund. Äh, ja. Har vi, har vi uttömt det här med dating? eller har vi liksom, vad har vi lärt oss egentligen? Det är skit ja, det, det är skit, det, ja, det känns är ju Lever ensamma med er själva I alla fall, ja men i alla Skaffa fall katt. här Skaffa ja, ja. Eller två uh. ja. det Var just två katter du blev av äh, av? Nej, så här, första också men det hördes inte för jag blev överröstad av två katter Jaha, okej okay. Nej, jag är ingen <laughs> kattvän <laughs> då ligger Skaffa hund Ja, tydligen Måste Eller en silkesapa Silkesapa, silkesapa. Ja, det är inget, äh, mm. eller så slutar man bara dejta helt enkelt Det verkar uppenbarligen vara det Dö ensamma Och så vidare Det verkar det vara, ja, det verkar jag, vara jag, tror, jag, jag tror att det är för alla, för allas trevnad Helt enkelt Det verkar vara att föredra helt enkelt mm. Ja, vi får väl helt enkelt säga som så att vi, vi får runda av Våra stora <laughs> datingspecial eh, Jag känner mig ganska så Ja, jag vet inte, jag ska inte säga avtrubbad. Men jag är inte sugen på att börja dejta efter det här i alla fall. Sen är gift nej, gör också. Nej, inte det. Ja, alltså, nej. Dels då. Så är jag ett, jag är gift. Två, jag har ingen lust att börja dejta. Så jag håller mig faktiskt ifrån det. Till nästa gång vi hörs så får vi säga hej hopp faderullanlej och tacka vår gäst när så för att du ville vara med. Tack själva. Och Johan, hur gör man om man vill hitta oss på sociala medier och, så, och kontakta oss och så vidare? Man kan lägga till kulturpodd på Twitter. Så finns vi på Faseboken. För då heter vi? Kulturministeriet. Där kan man också kommentera. också, finns vi på kulturministeriet.nu. Där man också kan kommentera. Det finns ett kommentarsfält längst ner under avsnittet också. Så skriver man bu eller bä. Ja. Helst alltså, lite mer utförligt. Kan jag tycka. Äh, Och så kan vi tillägga att vi jättegärna tar recensioner på Itunes. Eller Podcaster. Jag vet inte vad det heter. Bara bra recensioner. Vi vill inte utvecklas. Helst, helst inte. Så konstruktiv kritik, eh, håll den för dig själva. Eller Berätta, Ingen bryr, berätta bryr, den för vi... en vän som inte lyssnar. Så, eh, så, då har vi fått det sagt också. Och med det, tack för oss. Så hörs vi snart igen. Hej Hej då.